välkomna till en ny vecka. Hej. Det är vecka 27 plus 2. Nej. Det är vecka 27. Ja, vecka 27, men 26 plus 2. Ja, exakt. Ja, men då blev det ganska rätt ändå. Ja. Ja, det tycker jag. Det brukar det bli. Nej, det brukar det inte bli. Det men i det här klippet så ska vi inte göra jättemycket, men vi ska visa lägenheten. Mm. Och vi tänker att vi kanske klipper in det. Klipper in den nu. Här har vi då ingången till vår lägenhet. Nu ska jag ställa mig så här. Och vi kan kolla till höger här. Har vi vårt kök. Så ser köket ut. Till vänster har vi toaletten. Och lillebrors bilbarnstol. Som vi, jag tror inte vi har visat den förut. Men här är lillebrors bilbarnstol i alla fall. Och den ska ju installeras i bil och grejer, men inte riktigt än. Så här har vi då badrummet. Vilket är ganska stort tycker jag ändå. Vi har torktumlare och tvättmaskin. As nice. Om man har lite flyt och kan övertala sin sambo att skaffa ett badkar kan man göra det också. För det finns faktiskt plats för det. Då går vi till vänster. Man kan gå rakt fram och så kan man gå till vänster när man kommer in. Så vi går till vänster och här sitter vi och käkar middag, lunch, frukost och mellanmål. Och sen kan vi gå rakt fram. Så har vi vardagsrummet här. Så ser det ut. Och där är hans grejer. Dock ska inte sängen stå där när han kommer, utan vi kommer ut och flyttar den hit. För vi sover ju i den här soffan. Det är en bäddsoffa, så den blir ju 1,40. Man bäddar ut den. Och vi har fått en ny kamrat faktiskt. En liten hamster från min moster som heter Greta. Hon hade inte riktigt tid för att ta hand om Greta. Nu har vi Ellen är lite ledsen där inne. Men hon hade inte tid för Greta, så vi fick Greta. Ska se vad Greta är. Greta, är du här eller? Greta! Hej Greta! Där kan man se henne. Hon tittar ut lite grann. Hej Greta! Och hon är ganska tam, så henne kan man ta upp och sådär. Hon är typ ett år gammal. Där har vi Ellen! Ellen och Isak. Det här rummet kommer ju att bli lillebror och Ellens rum. Så de kommer ha, Ellen kommer ha på den här sidan. Och så kommer vi ta bort soffan sen. När lillebror har blivit runt ett år. Och sätta dit en till säng. Så ska hon, de ska ju få lite tavlor och lite spis och sånt där. Vi håller på och ska köpa in massa grejer till deras rum. Och i de här garderoberna har jag och lillebror våra kläder. Och du och Ellen har era kläder i, eller Isak och Ellen har deras kläder i de här garderoberna. Ja, men det är våran lägenhet i alla fall. Jag var på barnmorskebesök och jag vet att det är många av er som vill se lite när jag är där. Så jag tänker att jag ska visa det för er också. Och hon säger helt fel i videon. Hon säger att vi är vecka 25. Men det här var från förra veckan, så det är vecka 26. Så jag klipper in barnmorskebesöket här. Då börjar jag med att känna med min hand lite grann. Mm. Han rör sig direkt. Precis, då känner jag bara att jag känner att livmodern är så stor som den ska vara. Och i vecka 25 så ska den vara ungefär 2 fingrar över naveln. Och det stämmer jättefint. Blev jättebra. Så, vi mäter lite också. Mm. Så, då får du lägga isär innan jag mäter den. Mm. Jättebra, och den handen får ligga så. Och sen mäter jag ifrån din kant på benet. Mm. Det gör ju lite ont om man trycker där. Mm. Det ser jättefint ut. Så. Nej, men jag ska babbla på lite. Mm. Babbla. Jag ska, en grej ska jag berätta. En annan grej så ska jag fråga lite om er. Hur ni har lite erfarenheter och sånt där kring igångsättning. Och det är så här att jag har blivit lite företagsam. Vad tänkte jag känna mig nu? En sån här bored housewife typ. Mm. Nej, men alltså det är sant. Jag är en bored housewife. Men jag, det är så att om en vecka så kommer Ellen och börja hos dagmamma. I alla bara 3 dagar i veckan. Sen ska ju hon vara hemma 4 dagar i veckan med mig. Men då ska jag börja ta det lite lugnt. Men däremot så kan jag inte ta det för lugnt. För då det blir ju bra heller. Jag ska börja att göra egengjorda napphållare och vagnhängen.
jag har skapat en sida på Instagram. Du ser jätte road ut. Ja, det är jag också. Mm. I alla fall, jag tycker att det här är jätteroligt. Jag är så, så excited över det här. Jag följer alla regler, vill jag bara säga. Och liksom, jag vill produkta mig själv lite här. Nej, men jag kommer göra det här bara som en hobby liksom. Så att jag får någonting att göra. Och ja, inte bli så uttråkad liksom. Det ska bli skitkul. Ja. Och Instagram-sidan heter Small One By Liv. Så gå in och följ. Vad heter den så? Small One By Liv. Den andra grejen som jag har tänkt på nu, faktiskt gått runt och tänkt på ett tag, och det är faktiskt att den senaste veckan har jag mått lite dåligt. Och jag är ju en sån människa, och det har jag berättat förut liksom, att jag mår lite dåligt, det är så jag är, jag har mina diagnoser och det som där liksom. Jag har känt ganska mycket ångest kring det här med att föda barn typ, och det kanske man skulle ha tänkt på när jag blev gravid, men det är ingenting man tänker på så direkt. Så vi tog bort barnet? Nej, det gjorde vi inte, för det kan man inte göra nu va? Man vill. Nej, i alla fall, jag är ju väldigt rädd inför att föda barn, det är nummer ett. Och nummer två är ju att jag har inte mått jättebra under graviditeten heller. Både psykiskt, framförallt psykiskt skulle jag vilja säga. Så jag kommer faktiskt nästa gång jag träffar barn med morskan och prata om eventuell igångsättning. Och att jag gärna vill ha det från absolut senast 37 plus 0, då är ju bebisen klar liksom. Men senast för mig, för att Ellen föddes i vecka 36. Och jag tror inte att jag hade riktigt orkat gå längre med henne heller. För att det blev för jobbigt, det blev för tungt och det blev andra grejer. Och nu kände jag mig som när jag gjorde med Ellen i sista veckan liksom. Jag tror inte att det kommer vara bra för varken mig eller för lillgrabben i magen att gå längre än så. Plus att jag tror att det blir bra för mig att kunna förbereda mig lite. Det kommer nog att minska min rädsla och min panikångest och min GAD-diagnos och hela tjottahejtan. För vi har redan varit inne på förlossningen 3 gånger. 3 gånger på 5 veckor. För 4. 4 veckor typ. För att det är nästan 1 gång i veckan för att jag är så rädd för att jag ska föda barn. Och det är för att jag vill ju inte föda barn nu, det är för tidigt, nummer ett. Men nummer två är att jag är också så livrädd för att jag ska föda barn. Och nu har det blivit ännu värre, för nu har mina revben börjat tryckas upp. Så nu kan jag inte andas när jag lägger mig ner och ska sova. Och det ger ju panik och skräck ännu mer. Och jag skulle gärna vilja veta, ni som har fått igångsättning, och kanske framförallt med andra barnet, när fick ni det, av vilka anledningar fick ni det? Och helst ni som fick igångsättning innan BF-datumet. För det är vad jag planerar att prata med barnmorskan om. Och är det jättesvårt att få igenom det? Och, ja, men berätta er historia, liksom. Hur gick det till? Isak, nej. Du känns så engagerad i det här klippet. Det här var mer ett klipp för mig kanske och alla andra gravida och inte så mycket för era partners. Det var vecka 27. Och jag tror att det är ändå ett viktigt avsnitt. Plus 2. 26 plus 2 är det. 26 veckor och 2 dagar har gått. Ja. Och då är det 27 veckan. Ja. Det är så man räknar. Mm. I Amerika så räknar man att det är vecka 26. Ja, men vi bor i Sverige, så det är 27 plus 2. Nej, det är 27, 26 plus 2. Oh, ja. Men det var allting för den här veckan, eller hur? Det hoppas jag. Så vi tjingelingar och säger hej då då. Hej då. Klipper vi bort oss här. Vi har glömt att visa magen, så det ska vi göra nu. Här är min mage i vecka 27, 26 plus 2. Ta-da! Ta-da-da-da-da-da-da-da!